Ja, Fredrik Nyberg. Vart en skön hemmaseger mot Visby Roma 4-1. Dina tankar om matchen? Ja, det var ruggigt disciplinerat, för att citera Lahtinen eller vad han heter. Ja. Det var riktigt skönt faktiskt. Det var som Jocke sa efter matchen. Folk säger att vi inte kan spela försvarsspel. Idag bevisar vi att vi kan göra det. Ja, det är en tight match. Det är 0-0 efter första och 1-0 bara efter andra, va? Det kanske det var. Ja, hur som helst. Tight på isen. Och, men som sagt, disciplinerat försvarsspel från hela laget. Ja, det var riktigt. Bara genom hela laget, som du säger. Alla gjorde sitt jobb, verkligen. Ja. Jag ser att man inte kunde punktera matchen där med 7 minuter kvar eller vad. Ja, du hade ett fint läge där. Åker upp en hinner först på en puck på blå där. Och. Ja, och i fri försöker lägga mellan benen om han är mer bra med klubban. Ja. Förra matchen så pratade jag med Stoffe då. Och ni har haft bra fart på eran kedja här i många matcher nu. Mm. 5-6 matcher som ni har producerat och skapat mycket och jobbat bra. Ja. Vad är hemligheten bakom det? Ja, det är väl att alla har börjat... Vi har börjat hitta varandra lite mer. Vi har börjat spela ihop nu ett tag. Det har ju varit väldigt mycket hattan förut. Mycket vi ska spela med. Jag och Stoffe har hållit ihop mycket. Men nu verkar ju alla vara på topp här. Det är riktiga matcher. Det är då vi kliver fram i lite äldre. Ja. Och och för fortsättning är det uppehåll 10 dagar här. Och sen är det 2 matcher kvar. Det ska mycket till om ni missar playoff nu. Ja, det ska det. Men ingenting är klart förrän det är klart. Liksom. Nej. Men vi ska ju minst ha 3 poäng av de här 6, så då är det väl klart, tror jag. Ja. Ja, men får väl träna på bra här i uppehållet, och så ses vi om 10 dagar. Ja, det ska vi göra. Tack. Tack.